mineralpolitik. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Övergripande om tillståndsprocesser. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Ann-Charlotte Hammar Jonsson med flera, MSDKDL. Bifalls utskottet reservation 1. Kammaren bifaller utskottet med Niklas Wykman begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till näringsutskottets förslag i betänkande 20.1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Ann-Charlotte Hammar Jonsson med flera, MSDKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 143 ja, 141 nej. Kammaren bifaller utskottets förslag. Punkt 6. Mineralersättningens utformning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 12 av Helena Lindahl och Rickard Nordin, C. Dels till reservation 13 av Birger Lahti, V. Bifalls utskottet reservation 12, reservation 13. Kammaren bifaller utskottet, men Helena Lindahl begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvotering. Bifalls reservation 12, reservation 13. Kammaren bifaller reservation 12, men Birger Lahti begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 12 av Helena Lindahl och Rickard Nordin, C, som motförslag i huvudvoteringen om punkt 6. Rösta nej för reservation 13 av Birger Lahti, V, som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 12, nej för reservation 13. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 27 ja, 21 nej och 236 avstår. Kammaren har bifallit reservation 12 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Rösta nej för bifall till reservation 12 av Helena Lindahl och Rickard Nordin, C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 12. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 185 ja, 27 nej och 72 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 9. Mineral och miljö. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 18 av Lorenz Tovatt, MP. Bifalls utskottet reservation 18. Kammaren bifaller utskottet, men Rasmus Ling begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 9. Rösta nej för bifall till reservation 18 av Lorenz Tovatt, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 18. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 199 ja, 11 nej och 74 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 15. Vissa övriga strategiska frågor om mineralförsörjningen. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 28 av Mattias Bäckström Johansson med flera, SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 28. Kammaren bifaller utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 15. Rösta nej för bifall till reservation 28 av Mattias Bäckström Johansson med flera, SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 28. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 166 ja, 53 nej och 65 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Näringsutskottets betänkande 25.